Hej och välkomna till Bulgarien och Sofia. Om ni såg förra videon så vet ni att jag tog ett tåg från Istanbul till Sofia. Men i denna video... God morgon! God morgon! Tja! Hallå! Vad händer nu? Ja! Vi har varit här i ungefär ett dygn, tror jag. Gått runt lite. I Sofia, Bulgarien. Men här har ni mitt hotellrum. Som kostar 744 kronor. Ja, väl använt. Av vad det är då. Ja, det är vad man får. Så vi har käkat en frukost redan. Klockan är 12, så det är nästan utcheckningstime. Men nu ska vi faktiskt ta oss till Serbien. Serbien är planen nu. Så häng med till Serbien. En natt i Bulgarien. Jag har faktiskt varit här förut. I Sofia. Vi ska till en busstation som jag har varit på för 5 år sedan. Så häng med. Yes, nu är det dags att dra oss till busstationen, som sagt. Men först ska jag käka något. Sen, den är inte så lång den här bussresan. Det är bara typ 3 timmar. Till ett ställe i Serbien som heter Nis. N-I-S, Nis. Så, mot Serbien. Och nu är det Eurotrip på programmet. Ja. Men här har vi haft det gött. Och gött att få ett hotell för en gångs skull. Lyxigt hotell. Men det är nog det dyraste boendet jag haft på hela resan. Om man pratar hotellmässigt. Ja, nu har jag kommit till busstationerna, för det finns faktiskt 2 busstationer här i Sofia, Bulgarien. Här som vi ser här, med alla taxibilar, Central Bus Station. Och det är där om man vill åka till Sunny Beach, vet jag att man kan åka därifrån. Men jag ska inte till den centrala, jag ska ju till, förmodligen är det den internationella busstationen jag ska till. Den är inte lika... Den är väl inte lika uppstyrd. Precis mitt emot tågstationen. Så vi ska se vad vi hittar vår buss. Jag tänkte käka först, men inte hitta något att äta här. Så jag är ju ganska god tid i förväg. Jag vill betala med kort också, för jag vill inte ta ut mer bulgariska pengar. Men vi ska se om vi kan hitta min buss. Allting står ju på bulgariska också. Och det är ju som... Det är lite tokigt. Man får med Google Map eller Google Translate hela tiden. Lite konstigt på en internationell busstation att de inte har att det står på engelska. Vi ska ta något som heter Nis Express. Ska det vara. Spännande.
Ja, här var det. Nice Express. Det var inte jättesvårt att hitta. Då är vi på rätt ställe helt enkelt. Då går vi hitta något att käka. Den tiden, tycker jag. Hej, can I have this one, the first one? Paroto. Yeah. Okay. Popa tradit. Dovre, facile, premska. Dovre. Yes, and one lemon. No, it's ginger fuel. Yeah. Ginger fuel. Yes. Malk. Yeah. Nattaka. Yeah, and one local beer? Beer? Internet. No. Beer. Yeah, one. Имаме на ливна камен. Yeah, yeah. И бутилка. Yes. Така бутилка искаш. Yeah, yeah. Okay. Добре. Yeah. Lime och ingefära och en lokal bärs. Yes, då var maten avklarad. Och det kostar mig 89 kronor för en öl, en lemonad och av någon lokal, vet du, en moussaka eller något liknande. Det var helt överkomligt tycker jag. Här har vi lite småsån där. Ja, den här restaurangen, då är det nog ändå som vi hittar. Och där har vi tågstationen. Ja. Och en toalett någonstans här hitåt. Men nu går vi och ser om vi kan gå på bussen. Eller vi väntar vid bussen i alla fall. Ungefär 40 minuter kvar. Bussen här då. Nice Express heter den. Ska vi se vad det är för buss. Okej. Gränsen mellan Bulgarien och Serbien. Och ja,
Det gick ganska smidigt. Man får ingen stämpel här, för nu är jag ju i EU. I alla fall i Bulgarien. Jag vet inte hur det är i Serbien om vi får någon stämpel eller inte. Men där borta har vi Serbien. Och ditåt har vi Bulgarien. Ja, gött väder. Soligt och gött. Ja, välkomna till. Vart är vi nu egentligen? Serbien. Serbien. I land 74. Och vi är på en busstation som är specifik för det här Nis Express. Men jag ska leta efter ett en annan busstation som jag ska ju till, något som heter Kosovo. Ett land som heter Kosovo, såklart. Något som heter Kosovo. Och det är väl lite så här. Serbien och Kosovo. De är inte bästa vänner, har jag förstått det så. Men jag ska bo här i två nätter då. Så det blir problemet om två dagar. Men först ska vi gå ut där. Som sagt. Jag kanske går ut där. Ja, jag går ut. Vandrarhemmen ligger bara en halvtimme därifrån. Så kan man gå. Det är inget hotell. Men välkomna till Serbien. Ja, nu så har jag checkat in på vandrarhemmet som jag skulle bo i två dagar, som han sa. Och kostar 130 kronor utan frukost. Men, ja. Välkomna till Serbien och Belgrad. Nu ska vi väl gå och käka innan vi tackar för oss. Och vilka är vi, kan man ju undra. Det är ju vi. Det är Andreas Reseström crewet. Alla följare och jag och kameran och ja. Men vi går någonstans och käkar. Får se vad det blir. Jag vet inte vad man äter riktigt i Serbien. Men det kanske någon annan vet. Kanske vi vet om en dag eller så. Ja, men vi går runt här och ser om vi kan hitta något att käka. Mm.
Jag har inte hittat något att äta än. Jag skulle gå till en restaurang, men den var inte öppen, men den var öppen på Google. Men där. Jaha! Då var det kvällen här och pizzan är avklarad. Undrar hur många pizzor man har käkat på den här resan. En del. Nu är det natten. Och jag får tacka för mig. Tack för att ni har hängt med så här långt. Så ses vi i nästa video. Då ska vi göra Niss. Här i Serbien. Så blir spännande att se vad de har att erbjuda. Men ja, vi säger godnatt. Så ses vi i nästa video. Helt enkelt. Sightseeing Andreas is i Niss. Det blir ju spännande.